Ja, hej, hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen. Det är många som undrar, varför har inte Gold Rush kommit på länge den här gången då? Jo, jag satt och spelade in en timme ungefär. Med både grävande och flyttning av maskiner och köpande och grejer. Ni ser pengarna väldigt lågt. Det är dag 16 istället för 14 eller 15. Jag har köpt den här och satt dit den. Jag har också köpt generator. Stora generatorn. Och kopplat in. Så att vi kan sätta igång det här. Det vi behöver nu är typ en frontloader eller liknande. Och sätta igång det här härket. För det behöver vi en 100 000 ungefär. Vi ska åka och tanka och så. Men det som hände var att inspelningsprogrammet kraschade efter en timme. Så att nu ska jag försöka göra så att jag delar upp till små delar. Så att om en del blir fel, ja, då ska vi lyckas med det här. Nästan. Så kan jag ändå behålla lite liksom. Varför sitter du fast? Hallå? Jag stängde av motorn. Nej. Motorn var det. Så, tack. Det där får inte funka. Idiot. Check. Så att vi ska åka in till stan och tanka för att den här generatorn där kräver jättemycket bränsle. Jag hade igång det i typ en minut och då försvann 1% av... vad heter det? Bränslet. Så det blir lite stadstripp nu. Var det något mer som hände? Oj. Nej, det var det väl inte. Men det var mycket som hände. Jag snackade väldigt mycket och det var ett väldigt mysigt avsnitt. Och då blir man lite extra ledsen när någonting händer sådär. Vad är det för inspelningsprogram jag använder nu då? Jo, nu är det min release action. Och det funkar jättebra så länge man inte spelar mer än typ 30 minuter. Ska man försöka komma ihåg och få rutin på det så att man liksom stoppar inspelningen och sätter igång den igen. För det kanske var 15 minut. Bara för att vara säker på att allting blir sparat. Jag vet Jinx har samma problem. Whippet har samma problem ibland. Och det är just där när det blir väldigt långa och stora filer som det blir så. I övrigt är det ett bra program. Men det var lite därför jag slutade använda det och gick över till Shadowplay och Fraps. För jag tröttnade på, eftersom jag ofta kör i lite längre avsnitt. Så blev det så väldigt ofta. Och det är ju lite trattigt helt enkelt. Men, nog om det. Nu ska vi ha kul i Gold Rush. Och ja, vad är det för fel på bilen undrar jag? Den sladdar ju som jag vet inte vad. Är det mig det är fel på eller bilen? Det vet inte jag. Ja, vi åker och tankar i alla fall. Varje gång jag startar spelet, då är det en ny present här. Och jag tror det är motorhuven varje gång. Det där var ju dumt. Handbromsack, hallå. Stanna där nu. För att. Någonting jag talade om, det är ju det att... de har ändrat priserna på både att köpa mark och hyra den. Så att det jag märkt nu är ju att... det är jättedyrt och jag hyrde ju all mark för det var så billigt tänkte jag. Det kostade 300 om dagen. Nu är det typ 3000 om dagen eller något sånt där. Då bara tanka upp den här och sen så åker vi hem. Där tack. Schmack. Jag tror bränslet är dyrare också faktiskt. Det där gick ju snabbt i alla fall. Det är ju skönt. Bam. Du är full. Då åker vi hem. Stäng luckan där. Tack. Go. Go, go. Hej. De har tagit bort trafikolyckan här. Är det upp till hotellet då kanske? Ja, det är det. Okej. Men då behöver vi inte åka dit. Känner jag just nu. För jag tänkte också att vi kör igång säsong nummer 2. När jag fått igång det här stora härket och allting där rullar på. Det var nästan rim. Så let's go home. Så, då var vi hemma då. Jag ska bara tanka upp den här. Jag såg så här att jag glömde tanka bilen också. Men det kan vi göra med den här också. Så det är inga problem. Bara in här lite.
jag backar med släp, alltså. Det är ju intressant. Det där gick ju jättebra. Så vi börjar tanka upp bilen. Det känns mer aktuellt. Vart har vi dig då? Där. Nissen är väl på andra sidan. Herre, vart tog du vägen? Öppna. Varför ligger du där borta? Det har inte sagt åt att vara. Ratthål. Upp. Tank it up. Det var ju nästan tom tank där. Så att, ja, det är lika bra. Bam. Så, då har vi 93% kvar. Vi ska se om jag kommer runt här. Och sen ska vi... Sådär. För den står lite grann. Vi ska börja köra tillbaka dig också så vi kan börja mina lite faktiskt. Se tack. Handbroms tack. Oj. Jag såg inte vad heter det? Såg inte bilen. Det är en ganska stor tank i den där generatorn. Wow, det gick en vajer. Ah, sånt som händer. Det gick en till. Nu flög ni upp på tältet. Det var inte meningen. Ah, ja, skit händer, nu kör vi. Om jag gör så här så kommer det gå mycket bättre. Hallå. Det här är farligt. Du har en vajer som bara smack. Om den träffar någon så är den personen körd. Vi kan ju dumpa den här vajern också. Bara snabbt. Tank is fully refilled. Yes, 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 yes. Ah. Det var intressant om den fortsätter läcka bränsle. Annars hade man bara kunnat koppla den så här när man använder den. Titta här! What the fuck? Paid loan. 26 000. Och nu är klockan 19. Det är helt jävla random. Det är jätterandom. Sist så var det klockan 22 på kvällen. Den gjorde så där. Nu har minus 25 000 dollar. Mina anställda har dragit. Så nu får jag inte automatiskt guld. Och så hoppar jag in i bilen. Fan. Nu blir jag upprörd. Du ska ner. Så. Nu blir jag stressad. Jag vill inte betala löner. Jag kan inte köpa bränsle. Nu har vi ju bränsle. Men. Kör. Go, go. Det är helt förstört systemet nu. Men det är bara för att jag också tog och hyrde all mark. All mark som fanns. Jag tänkte, ja men då kan jag bara sätta workers där så är det lugnt. Nej, det kan jag inte. Priserna har ju blivit insane istället. Men i och för sig det blir lite mer utmaning och så vidare. Men ändå. Kom igen nu lilla miniatyr. Jag är lite upprörd. Nu är det verkligen som i tv-showen att åh, vi tappar pengar. Aj, aj, aj. Aj, vi får ta och jobba hela natten. Så enkelt är det. Så enkelt är det mina vänner. Och hej. Så, bort med dig. Vi sätter igång allt. Har du någon bränsle kvar? Nej. Ja, det var ju dumt. 53%. Go, go. Sätter på vattnet. Som fan som jag har kopplat om. Tror jag. Åh, hål. Hål överallt. Fan. Fan, vad trött jag blir på det här just nu. Då blir jag ledsen. Stäng av dig. Du behöver inte stå och kosta bränsle. Jag skulle testa den där maskinen. Men jag behöver någonting att lasta i med. Det är därför. Som tar lite kortare tid än den där sega tratten. Sen tror jag det finns en del till man kan köpa. Men det är en annan historia. Det jag inte har här nu. Det är ju en sladd. För den har jag dragit så här. Håltratt.
också. Trött jag blir. In! Allt går fel! Det här är tjänat nu på att bara åka och köpa en ny sladd, känner jag. Så här, bara för att försöka få någon typ av effektivisering, rakaste vägen och så vidare. Så, och ska du vara här. Bam. Ord. Och bam. Så. Herke. Jag fyller på en sån här också. Lite diesel. Hör du? Ge hit. Så, tackar. Var är du igång nu? Så, där var den igång. Vi ska bara sätta igång det här. Och sen ska vi försöka fixa så mycket guld vi bara kan. Oj, oj, oj. Let's go! Okej, då har vi första hinken klar. Jag hoppas vi ger något vettigt med guld. Tänkte vi upp i typ 30 ounces eller något sånt där. Där är väl klart. Bam! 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 Sen ska vi se. Egentligen skulle vi kunna börja gräva så de får det där köra klart och sen kör man wavetablet mellan nästa gång liksom. Hoppas det tickar in lite guld. Vi kan överleva. Ja, let's go again. Ja, jag såg nu att det tar ungefär 5 minuter för mig att fylla upp en sån här. Så det är liksom så här bra att veta att spelar man den 20 minuter så vet man att då får man... Nej, jag ska sätta igång det också. Nej, du var igång. Så får man 4... vad heter det? Hinkar. Nu kör vi så att vi inte går via wavetablet utan vi tar... vad heter det? Börja gräva på dräkten först. Va fan? Här sitter jag fast. Jag sitter verkligen fast. Kan jag gräva ut mig? Hallå? Spelet, snälla. Det kostar pengar! Det var du som var i vägen. Alltså...
Tja, tittare, vi gör så att vi stannar här för idag. Får lösa det här på något sätt. Resetta mig själv kanske. Vi ses i nästa avsnitt. Och då förhoppningsvis så är vi lite rikare. Hej hej!